Ja, nu sitter jag här på båtmässan i Älvsjö. Och vi har ju haft många celebra gäster på X-Rays TV. Vi har haft Löv och Birmark och Rasmus. Och nu är det frågan om vi inte har den celebraste gästen av alla hittills. Även om alla vet vem det är så kan du ju berätta. Jo, jag tackar ju. Ja, nej, men Peter Molin. Ja, det är jag. Det är du. Ja, det är jag. Och jag tycker det är fortfarande kul att segla. Jag seglar såna här 2-4 mest. Lite 6-a. Mm. Men hur många år har du seglat då? Ja, vi började på 50-talet någon gång. Vi kom igång med havskappsegling. Det var ju med Knud Reimers Fingal med Sven Hellström. Ja. Det var 1962 på hösten. 63 var första gången vi seglade Gotland runt. Och så fick du väl ett genombrott med Skampen, eller hur kan man säga? Ja, så? Precis. Det var 1969. Mm. Men nu ska vi, eftersom Expressen fyller 30 år nästa år, så ska vi prata lite Expresshistoria. Men innan dess så ska Peter berätta om sin eminenta startteknik när det gäller lite trögflytande båtar. Ja, precis. Särskilt när det gäller tyngre båtar. Så och jag har gjort det flera gånger i 2-4 klassen. Ja, jag har sett, och plötsligt har du varit där från ingenstans, så har du plötsligt varit framför hela ägget. Ja, precis. Och det är klart, det är samtidigt, det är inte varje gång man lyckas med det. Och när man inte lyckas, då hamnar man i tredje led. Och då är det inte lika kul längre. Men om man gör så att man tajmar startlinjen. Och så har man full fart. Den gör en 2-4 gör ungefär 3,5, nästan 4 knop på kryssen. Så kan du komma med 3-3,5 knop. Och så hittar du en lucka. Du måste förstås ha fri vind. Och slöra ner lite grann bakom fältet. Och så skjuter du ut precis när skottet går. Och då har du ju säkert en knop mer fart än de andra. Du kan pressa upp lovarsbåtarna. Men du börjar liksom starta en minut innan starten går då? Ja, jag börjar full fart från ungefär 40 sekunder eller 30 sekunder. Ja. Mellan en minut och 40 sekunder måste man ha full rulle. Ja, just det. Mm. Och är man för tidig, då är det illa. Ja, just det. Ja, då är det illa. Och är man för sen, då är det lika illa. Så att du måste. Men hur gör tajmas. Du? Gör du någon provstarter så att du vet hur långt ifrån du ska börja när det är en minut kvar? Hur långt, ja, precis. Hur långt bakom ska du vara? Lite grann. Och, ja. Och det går bra upp i Loart. Som en tredje, fjärde eller upp till tionde båt. Längre ner, då finns det ingen vind längre. Längre ner på startlinjen. Så det måste vara lite Loarts fördel för att man ska kunna göra den här grejen. Kan det inte vara riskabelt att du inte kommer in där? Och det brukar ju vara lite grötigt. Men då brukar det förhoppningsvis bli så grötigt så att det blir omstart. Ja, just det. Ja. Och det händer ofta. Okej, okay, jag har ju seglat lite 2-4 och jag har sett hur Peter har gjort sådana här eminenta starter. Och det är väl bara ut och prova, göra likadant. Det är bara att prova, men det är väldigt riskfyllt också. Ja, okej. Okay. Ja, det är kul. Ja. Det var det.